Tack, herr talman. Det har länge varit känt att Ryssland använt sig av gasenergi för att påverka olika länder och stoppa deras eventuella vändning mot väst och EU. Några exempel. 2007 skars alla leveranser av oljeprodukter till Estland i samband med statykrisen. När samma land stiftade lag som påverkar etniska ryssar blev det gasstopp. När Georgien valde en västvänlig regering, prishöjningar. När Ukraina gjorde samma sak, prishöjningar. När valutaunionen med Vitryssland inte blev av, prishöjningar. Baltiska länder, Armenien, Kirgistan, Transnistrien, Georgien har alla varit utsatta för prishöjningar. Nu är det Balkans tur. Ryssland är i full gång i Bosnien och Serbien med att låsa in även dessa länder i beroende med målet att de ska dansa som Kreml vill. Till slut vet vi att den planerade utbyggnaden av Nord Stream kommer förvärra situationen för Ukraina. Min fråga är, hur ska kommissionen se till att det inte händer i framtiden? Vi har sett det igår, vi ser det idag, och med vilka medel ska kommissionen se till att vi inte ser det ännu mer i framtiden?